Ja, hej igen då. Hur tänkte jag nu? Jo, jag satt och skrev en lista på fiollåtar som jag vet att jag har spelat på gitarr. Och det blev bara på en kort stund så fick jag 18-20 låtar. Så att jag har spelat mer än jag tror på det här viset. Det här har jag gjort som en slags tidsfördriv. Bara liksom testa, går den här låten, den här fiollåten att spela på gitarr? Och ibland ja, och ibland nej. Förra inspelningen så visade jag lite grann vad jag har alltså D-bas. Och det innebär att mitt G-dur har kvar hand där. Och ibland använder jag G med B-basen. Och G med D-basen. Och G med D-basen. Det här G-et kan man, det är så pass bökigt så man, jag hinner aldrig med det. Så det blir ofta det där. A-moll. Eller så. B-moll. Eller så. Nej, B-moll 7 är det där. Där är B-moll och där är B-moll 7. Ett litet barré här alltså. C blir som vanligt. Eller så. Vill jag ha växel på oss? Så blir det så. Det där bekväma växelbas C-duret förlorar jag, men jag får ett jättebra D-durakord. G, A, B, C, ja D, ja. D5, alltså utan fiss, använder jag ganska ofta. Med fiss i basen. Hitta ackorden på olika ställen. G, A, B, C, D. E-moll. Eller så. Det låter lite ostämt där. Ja, fiss mål minus 5, men det är ju inte så aktuellt då. Utan det blir mer som ett D7. Men i alla fall, det var en låt jag skulle spela. Gånglåt efter Lekat Mats, Leksand. G-dur. Den vet jag att jag har spelat väldigt mycket. Vi hade den i en trio som jag var med i. Vi hade en trio. Tvärflöjt, nyckelharpa och gitarr. Och då spelade jag ibland melodi, ibland någon kombination av komp och andra stämma och ibland bara komp. Men här vet jag att vi spelar, och det här spelar jag melodi. Gånglåt efter Lekat Mats, G-dur. Nu ska jag se om jag hittar något intro.
ska se vad jag gör då. D-dur. C-dur. D-sus. G. Och sen gör jag en melodi tillsammans med en basgång. Alltså melodin plus G med B och D, D6. Andra reprisen C och så alltså skalrörelse med G, ett fiss inblandat i det, och sen tar jag ett C maj 7. Rent teoretiskt borde det vara ett vanligt C, men det ligger så nära till hands att det så, jag tycker det är snyggt. Och då följer jag upp det med ett A11, eller G med A i basen, om man aldrig vill tacka så. Till D. Och så kommer en skalgrej som byter alltså G, D-dur-skala och sen D-dur-ackordet som är. Och då gör jag en basgång nedåtgående. Så det är fis och A. Och sen ett A mol 7. Och ett D5. Så den här grejen blir alltså G, D med fis, E mol 7, A mol 7. Och sen kommer den här grejen som är lika som i första reprisen. Alltså melodi och basgång. C, B i basen och så A mol och G med B och D6. Jag tar den en gång lite sakta. G,
Jesus. Och så. Sakta då spelar jag ton för ton, men när det går fortare så är det lite legato grejer där. Andra reprisen. C-maj. Eller ett vanligt C om du vill det. Och ett vanligt E. Men jag gör också en intressant. Om jag låter det här G:et klinga samtidigt med fisset så får vi en G-maj-7 feeling. Men om det där ligger kvar för länge då låter det illa. Men om det är väldigt kort stund så kan det vara en effekt. Annars släpp fram fisset själv. Och så kommer den här. Samma här som i förra låten, att det är svårt att hålla tempot uppe. Thank you.
vi får väl se. Jag ska titta på den här. Och jag kanske släpper igenom den. Eller också gör om den. Vi får se. Hej så länge.